Sådär. Hur mycket är 10% av 6000? Ja, här kan vi räkna på det här sättet om vi vill. Vi kan skriva att vår andel är lika med 10% Det vill säga 0,10 och så sen det hela. Det är lika med 6000. Så våran delen det är detsamma som 0,10 multiplicerat med 6000. Och 0,1 multiplicerat med 6000 det är detsamma som att dividera med 10. Och dividera 6000 med 10 då får jag 600 kronor kvar. Sådär. Det finns ett annat sätt att tänka på det här också. Det är att tänka så här. Okej, okay, 10 procent av 600 eller förlåt 6000. Vad är det? Då kan vi tänka vad är 1%? 1% av 6000 det är detsamma som att dela 6000 med 100 så 1% av 6000 det är detsamma som 60 kronor. och då måste du 10% av 6000, det måste då vara 10 multiplicerat med 60, lika med 600 kronor. Så det är ett annat sätt att lösa den här uppgiften.